45 eller 33 Sandra har köpt en begagnad bil för 78 000. Skriver vi här. Kronor. Hon räknar med att köra cirka 900 mil per år med bilen. I en tidning hittar hon två olika matematiska modeller för hur bilens framtida värde kan beräknas. Värdet minskar med 12 kronor per mil. Värdet går för varje år ner till 4/5 av värdet året innan. Vi tittar. För första året då. Så har vi 78. 1000 subtraherar med 12. Multiplicerar med 900. Det är den modell 1. Modell. Så har vi. Om vi räknar den. Så efter första året så har vi 78 000. Subtraherar med 12. Multiplicerar med 900. Så har vi 67 200. Och den andra, så har vi 78 000. Multiplicerar med 4/5. Så har vi 78 000. Multiplicerar med 4/5. Så har vi 62 400. Så har vi 2. Så har vi 67 200. Multiplicerar med 12. Nej, subtraherar med 12. Multiplicerar med 900. Så har vi 67 200. Subtraherar med 12 gånger 900. Så 56. På ena så har vi 78 000. Det var fel nu. Det var 62 400. Multiplicerar med 4/5. Så har vi 62 400. Multiplicerar med 4/5. Det blir 499. Nej, 49 920. Så man kan fortsätta så här hela tiden. Kan jag egentligen kan man göra så här. Man kan börja egentligen så här. 78 000. Subtraherar med. Det är 12 multiplicerar med 900 är 10 800. Multiplicerar med 3. Kan man göra så. Därför det är tredje året. Så 78. Efter 3 år menar jag. Subtraherar med 10 800. Multiplicerar med 3. Så får vi 45 600. Om vi gör exakt samma sätt här då, så har vi 78 000. Multiplicerar med 4/5. Multiplicerar med 4/5. Multiplicerar med 4/5. Egentligen det är den som man har gjort. Så har vi 78 000. Multiplicerar med 4/5 och upphöjt till 3 egentligen. Där. Så har vi 39 936. Så är frågan. Undersök med hjälp av de två modellerna hur bilens värde minskar under en 10-årsperiod. Kommentera dina resultat. Och den här är modell B. Den sjunker ännu mer. Ännu mer, ännu mer. Men nu ska vi titta när den blir 10. Så har vi 78. Subtraherar med 10 800. Det blir med 10.
Hur mycket blir det nu då? 78 000 ska det vara. Jag har gjort fel här nu. Inte bara 78. Det ska vara 70 000. 78 000. Så. Så har vi 78 000. Sätter här med 10 800. Multiplicerar med 10. Så har vi negativ 30 000. Men på annan har vi 78 000. Multiplicerar 4 femtedelar upphöjt till 10 betyder det. Så har vi 78 000. Multiplicerar med 4 dividerar med 5 upphöjt till 10. Så får vi 8 375 kronor. Ungefär. Som ni ser här nu, i 10-årsperiod, då det är orimligt nummer för den här modellen, alltså modellen A, här är modellen B. Men för modellen B, ju längre det går så det blir mindre sänkning är det. Och det är lite rimligare därför att man kan inte ha negativ värde för en bil. Det går inte. Även när man skrotar så många som kommer och hämtar och köper delarna ju. Så det finns ingen negativ värde. Så det är inte så bra med modell A. Det är bättre med modell B på det sättet om det är längre period. Men om det är mer kortare period, till exempel 3 år eller 4 år, så ser vi att det är bättre med modell A än modell B. Och det är upp till en person då, hur mycket längre de vill ha bilen. Det är upp till dem. Men så är det.